Snälla låt mig vara, snälla låt mig vara. Nej, fuck, jag är död. Nej, han är död. Ah, ta fram din vapen då, jävla... Dra, dra, dra. Jo, jag försöker. Hoppa! Hoppa till ditt liv! Ja, jag försöker. Lugn. Aja, jag bara... Hur fan gick det där? Vilken jävla tur jag hade! Ja, det var tre olika lag. Vilken tur! Det var tre olika lag, det var det som var så sjukt. Vilken jävla flax! De har redan, någon har ju redan varit här. Jo, men... Ja. Eller så tar du mig här. Alltså shit, vilken jävla flax det där var, såg du? Ja, jag såg. Jag hade han skjutit på mig, hade Gibby skjutit på mig, då hade jag dött alltså. Men sen den andra verkar inte heller såhär superbra. Nej, men så fick jag inte upp mitt vapen. Nej. Sluta. Jävla tur, det är ett lag kvar, shit. Här kommer det kaos, jag kollar vad som finns här. Finns en Havoc. Och en R301. Okej, det är bara... Ja, det är bara drar vi då? Upp i den runda eller? Upp här sen. Så fort som möjligt. Det var en R45 dock nu. Okej, sorry. Fy fan. Att jag fortfarande är vid liv är en mirakel. Kom här. Spring in där snabbt. Ah, okay. Tänk om de bara är en kvar. Troligtvis inte. Nej. Nej, fan, jag har fått en jävla gång i tre sikter. Det kan jag inte spela med. Optics here. Mid-range. Det är nades. Kom igen nu. Vart är ni, era jävlar? Ta ringen direkt, eller? De restar ju också. Kom. De restar inne här. Vi tar dem. Vi tar dem. Knockad! Kom bakom oss. Nej, de springer. Det är bara en. Det är en Ray. Eller knockdown shield-grej där nere. Han bara är en av oss. Direkt in till vänster. Och hon springer där. Rings nearby. 45 seconds until it closes. Jag kommer så fort jag kan. Det är bara hon. Visst är det bara en? Ja, hon kan få en devon nu. Ja, spräckte skölden på henne. Reloading. Så ja. Så! Nice! Hur fan vann vi det där då? Shit, jag måste fan klippa den här matchen alltså. Det var fan sjukt, tror du. Vilken jävla... Alltså... Jävla flax flera gånger.